Hejsan alla tittare och välkommen till en video där jag ska spela Just Dance 4 till Wii U. Den här gången tänkte jag spela Superstition av Stevie Wonder. Så vi kör igång här. Den här var knepig för mig att lära den här. Snurra några gånger här i händerna. Och den här, vad det nu heter. Då kommer en golv här. Det gäller att vara noggrann när man använder rörelsen. Ja, där fick jag 5 stjärnor! Och så försvinner han här. Puff. Så ska vi se resultatet här. ...10,651 poäng fick jag. Jag hoppas att ni gillade denna video där jag spelade Just Dance 4. Och se gärna min andra video där jag spelade Just Dance-spelen. Hej då!